Jag heter Sandra Anderberg och jag håller på med voltig. Jag har fått hjälp med att optimera min vikt så att jag kan utveckla så mycket kraft som möjligt. Då min sport kräver att jag kan bära min egen kroppsvikt. Sen har jag även fått hjälp med att få tips till resor, mat jag kan ha med mig och mat jag kan äta innan jag ska in på banan efter banan. Så slipper jag tänka på det och det gör att jag kan stressa ner lite och fokusera helt på min tävling. Jag har fått tips med speciallivsmedel som jag kan ta med mig under resa som inte kräver ett kylskåp. För det har man inte alltid tillgång till. Så kan man bara med i resväskan och blanda till det och ta det och äta så vet man att man får i den energi man behöver och man blir mätt. Vi har tillsammans gjort kroppssammansättningsmätningar och även mätt mina energiutgifter med ett armband som man har här på armen. Som jag har haft under en vecka medan jag tränar. Utifrån de här datan så har vi utformat kostscheman tillsammans som jag har att äta under vardagen. Vi har gjort de här mätningarna med jämna mellanrum under mina olika träningsperioder för att jag vill få ett kvitto på att jag är på rätt väg och på att jag ska fortsätta med det jag gör eller om vi ska ändra något, justera i scheman kanske eller i upplägget. Mitt tips till andra idrottare är att våga ta hjälp för det finns människor som sitter med jättestor kunskap och man kan inte allting själv. Och genom att man utnyttjar de resurser som finns så kan man få snabba resultat och uppnå det man vill på mycket kortare tid än om man ska sitta och jobba med allting själv. Så ta hjälp är mitt tips. Yeah.